The Mom True Reborn här och det är även Colin som är här i denna OOTD. Det blir ju lite självklart kanske att det blir filmer med honom, men jag håller på med att ta lite bilder och så till min Instagram. Och så kom jag på att jag måste ju göra en OOTD med någon Reborn, och då var det Colin som fick ha sin den här outfiten. Som jag ska visa alldeles strax. Där hans komma hem outfit eller vad man ska säga. Så det här var det första jag bytte om honom till. Och det han ska ha i min första rollspelsfilm med honom. Vilket då kommer att vara hans första kväll hemma. Men jag hinner inte filma den först tidigast fredag, lördag. Så den kommer att komma efter det sen. Men jag tar lite bilder och så till den idag. Så det han har på sig är den här randiga tröjan. Och så har han sin napphållare. Och han kan ha en modifierad napp. Som har klippt av lite. Den sitter inte världsbäst. Men den sitter i alla fall. Och sen har han shortsen med räkor på. De är lite för stora, kläderna. Men jag tycker om när det ser lite större ut. Jag vet inte. Men jag tycker inte om när det är tight på mina Reborns. Jag har hellre en storlek för stort än en storlek för litet. Så här är han. Godingen. Lilla Colin. Eller stora Colin, för han är riktigt stor. Jag har haft honom framme hela dagen sen jag öppnade honom igår. Och bara typ kolla på honom. Men ja, det ska komma hända lite på min Instagram om honom. Så följ även den. Den kommer att finnas i beskrivningen. Vad jag heter på. En länk till min Instagram. Och ja, jag tror att det var allt. Vi säger hej då, Colin. Hej då.